Ni har alltså varit Vlad som sitter nere i fängelsehålan. Ja. Och han ska ta sig ut därifrån. Och du kanske hör oss, Vlad. Gör du det? Ja. Ja, perfekt. Du ska alltså ta dig ut ur den där fängelsehålan. Och du får titta på väggarna ifall att det är någon gammal fånge som har lämnat någon ledtråd till dig på väggen. Det viktigaste av allt är att du får med dig nyckeln så du kommer ut. Och det gäller att vända och vrida på allting så att du inte missar någonting. Är du taggad? Ja! Klara, färdiga, kör! Nu kommer han ut ur själva fängelsehålet. Nu ska han vidare, det är en lång väg kvar. Kom igen, som en sugen hund på ett ben! Jobba. Kolla dig igenom! Ja, bra! Kom igen nu! Det här är inga grym! Shit, vad bra! Åh, helvete vad jag gör. Fan, vad är det? En kod. Du ska hitta en kod i fängelsecellen. Ja, han har fattat. Nu får han skynda sig. Skynda. Ja! Snabbare. Är du död? Han har redan sett det. Bra. Ja, det är bra, Vlad! Använd båda händerna. Det är väldigt spännande, för man vet ju inte riktigt hur mycket tid man har kvar. Så jag tänkte, all right, let's use the Russian power. Bam! Hela vägen upp. Nej, jag ska inte ljuga. Det känns väldigt skönt att det är 2-2 nu. Jag gjorde så att vi blev lika. Oh, hell yeah!